Ja, hej, välkomna ska du vara till en avsnitt av Valpcast. Idag så ska vi diskutera den här Stjärnornas krig-filmen Star Wars. Eller ja, Star Wars Story, heter den så? Rogue One. Och det tänkte jag göra tillsammans med min kampranjon. Kampranjon? Knappranjon. Kompanjon är det ju förstås. Mikael Friskman är... Ja, god dagens. Ja. God afton. Vi har inte bjudit in Eddie i det här samtalet för att utav en simpel anledning att han har inte sett den här filmen. Så att vi kör lite Solqvist, jag och Friskman här. Ja, det gör vi. Ja, och då är det Rogue One, alltså den här nya Stjärnornas krig-filmen som hade premiär i december. Den befinner sig någon vars? Är det mellan, vad sa vi? Trean och fyran. Mellan trean och fyran, så är det ska vara. Mm. Precis, och det här såg ju vi för, vad blir det, 2 veckor sedan? Det är det. Ungefär. Ja. Så att det här avsnittet är inspelat den 27 december efter julafton. Ja. Så man kanske ska utfärda en spoiler alert. Ja, precis. Alltså, ja, helt klart. Det har du rätt i. Det här, vi kommer inte sitta och spara på krutet här, utan har ni inte sett Rogue One och vill se den utan att få den spoilad, gå och se den innan ni lyssnar vidare på det här. Mm. Så har vi sagt det. Från och med nu så får vi spoila en hel del, även om jag känner att det är fan inte mycket att spoila den här filmen. Nej, så, jag håller med dig. Nu har jag sugit på karamellen lite grann, för vi har ju sett, du och jag var ju och såg filmen, sen diskuterade vi lite efter filmen, efter vi hade sett den. Så, och nu har jag sugit på karamellen samt kollat på lite recensioner och lite kritik de har fått, och det är ju mycket jag håller med om. Jag har sett kritik när folk har hyllat filmen också, och de har jag inte hållit med om lika mycket faktiskt. Nej. Så, men... Vilka förväntningar hade du då när vi gick och såg den här filmen? Ja, jag ska säga så här, mina förväntningar var ju inte lika höga inför The Force Awakens. Nej. Så. Av vilken anledning? För att den har blivit lite downplayad redan från studion. Alltså den heter Star Wars Story, och liksom att det är liksom en så här liten side story. Det var jag införstådd med innan och sånt där. Så det känns som att okej. Alltså typ lika bra att sätta förväntningar lågt. Och skulle det vara ett stort jävla spektakulärt Stjärnornas krig äventyr som bräcker alla tidigare filmer, så då blir jag glatt överraskad liksom. Det, så. Men jag tänkte så här, jag ska inte försöka hålla. Jag tänkte så här, fan, lägger en sig. Är den 75% utav The Force Awakens, ja, men då är jag nöjd. Så. Mm. Men jag kände att den här var väl kanske 50% utav Force Awakens, liksom i brahet. Mm. Så. Men... Ja. Nej, jag hade ju ganska höga förhoppningar ändå, tycker jag, att jag hade, liksom. Ja. Och, jag vet inte, jag... Vad hoppades du på då? Vad sa du? Vad hoppades du på? Har du några konkreta önskemål? Liksom, så här, bara, men jag vill att det ska vara det här. Eller bara så här, bara, men jag vill ha en... Alltså, jag hade ganska höga förväntningar i och med att man ändå hade lyckats liksom med Force Awakens. Liksom, att den var så pass bra. Och då tänkte jag liksom, då kanske de har liksom... Någon har fattat liksom. Ja, precis. Liksom just det här att att det går inte hem med det här liksom. Jag vet inte, alltså den stilen som, vad heter det, episod 1, 2 och 3 hade liksom. Nej, precis. Och liksom bara liksom, för att det den största, bland de största kritikerna jag har mot episod 1, 2 och 3. Ja. Det är väl liksom just att det är så mycket CGI. Och det är liksom, det känns som att det finns ingen direkt story som man liksom rycks med i överhuvudtaget. Nej, precis. Och det är liksom bara baserat på
CGI och att det ska vara häftigt och sådär. Och, för att... och politikdrama också. Ja, precis. Ja, men det är viktigt att veta vad senaten har för sig. Liksom. Man bara, ja, skit är väl jag i, liksom. Ja. Och jag, liksom, det kan jag ju säga när vi såg Force Awakens. Liksom, ja. Att jag fick verkligen den här, bara, oh, Star Wars-känslan, liksom den här matiné-känslan eller vad man ska säga. Ja, ja, precis. Det tycker jag också. Jag tyckte den var jättebra. Sen har jag nu senast idag, ja, och ja, under de senaste dagarna har jag kollat på lite så här Star Wars analyser och grejer så här, när, jag såg ett klipp som rekommenderas för mig på YouTube. Det var ju så här bara typ The People Against The Force Awakens. Okay. För det finns, ja, ju en dokumentär som heter People Against George Lucas. Okej. Okay. Så jag bara, fan, det här känner jag igen. Så, men det var, ja, typ en kvart, 20 minuters analys om The Force Awakens. Och, ja, den hade de ju kritik mot. Och det var mycket av den kritiken. Man bara, fan, det känns som att det stämmer. Liksom. Alltså, den kritiken de erbjöd. Ja. Men det var väldigt lite av den kritiken som jag kände bar någon större vikt på mig. Ja. Den största, eller den kritiken jag kan minnas som var starkast. Och spoiler alert om ni inte har sett Force Awakens också. Men, det var just vad heter det? Starkiller Base. Mm. Så, för det var en i den där dokumentären som sa det, eller ja, en 20 minuters dokumentären eller vad man ska säga. Som sa det att ännu en dödsstjärna liksom. De har haft, ja, det i fyran och femman liksom. Och sen, ja, pang nu. Eller nej, hade de, nej, ja, nej, det var i fyran och i sexan. Alltså, oh, fan, nu minns jag faktiskt inte, om jag ska vara ärlig. Empire Strikes Back, jag minns faktiskt, jo, inte. Jo, i slutet av sexan. Det är ju då Luke fightas mot Darth Vader. Och det är ju på dödsstjärnan. Ja. Den andra dödsstjärnan. Oavsett, ja, besviken så är ju liksom att, vad fan, alltså... eller i och för sig, mesta kritiken mot Force Awakens som riktades var ju att den var ooriginell. Ja, alltså det var ju kanske inte liksom jättemycket nytt under solen. Det är ju liksom lite samma liksom. Ja, precis. Ja, men det var samma trygga liksom. För de sa ju, eller drog massa paralleller till A New Hope, första, mm, eller så fyran. Så. Och det var väldigt många paralleller som träffade klockrent in. Ja, okej, okay, men ja. Och det kände man ju redan när man satt i biografen liksom, att hon, Rey, det är ju Luke Skywalker egentligen liksom. Men, ja, det är väl lite den känslan man får. Så, ja. Nej, men alltså, det är typ, eller så som det beskrivs, har beskrivits av många, det är ju att det är en remake på A New Hope egentligen. Fast, ja, bara ändra lite karaktärer hit och dit, könen på dem och namnen på dem, och plocka, ja, in gamla karaktärer så att det flätas ihop lite snyggare kanske. Så ingen regelrätt remake, utan, men det är ju en typ en remake. Ja, alltså, ja, jo. Nej, men alltså, jag vet inte, men jag fick i alla fall, det kanske hänger på det att det var lätt att känna igen sig liksom, ja, storylinen liksom, så här att därför jag liksom fick den här Star Wars-känslan liksom. Jo, precis. Ja, jag fick ju den också. Jag tyckte, alltså, som jag sa förra året då när, ja, vi precis hade kollat på den, och jag bara, fan, jag är rostig för att det där var den bästa Stjärnornas krig-filmen som har kommit liksom. Ja. Så att jag var ju övertjust och är väl, jag vet inte, jag har bara sett den två gånger, de två gångerna vi var på den på bio. Men jag tyckte det var den bästa, tyckte jag då i alla fall, och har väl inte fejdat så mycket så liksom. Nej, alltså jag har väl sett den efter vi har varit på bio liksom, på den där. Okay. Och ja, jag tycker nog liksom att
det är inte sam, det är inte biokänslan liksom så här att sitta på och titta på stor duk och så där och, men jag tycker nog att den håller liksom så här. Sen kan det väl finnas delar i den som jag tycker bara det där kunde man ha gjort annorlunda och lite sådana där saker liksom, men ja. Överlag så tycker jag att den är ganska, eller att den är i toppen där liksom, för att dagarna som har varit nu här mellan jul och dagens datum och sådär, så har jag tittat lite på New Hope och vad heter den här, Empire Strikes Back och Return of the Jedi. Och ja, alltså de har ju sina stunder de också liksom så här, och det, alltså de har ju sina svaga punkter, de har sina starka sidor och sådana där saker. Så helt klart. Men någonting som slog, som jag slogs av när vi hade kollat på nu när Rogue One. Ja. Och så som vi diskuterade efteråt liksom, bara, jag kommer banne mig inte ihåg vad, ja, det var någon karaktär jag kommer ihåg vad den hette efteråt, förutom de här som återkommande karaktärerna liksom, Governor Tarkin och sådär. Ja. Som jag minns sen tidigare liksom, men i övrigt så bara kan inte säga att jag kommer ihåg att jag kommer ihåg namnet på en karaktär. Ja. Det var ju han som hennes pappa. Jaha. För ja. Ja, precis. Nu kommer jag inte ihåg. Han hette Galen hette han. Ja, Galen. Ja, och det enda anledningen att jag kommer ihåg den var för jag bara, galen. Han galen, heter Galen. Ja. Och sen typ, var det någon mer, om det var hans dotter eller någon annan som hade ett namn också som var en sån här sak på svenska. Man bara, vad fan, har vi två stycken svenska ord där? Galen och dum i huvud liksom, eller något, jag vet inte. Ja. Right, så jag ska... Rogue... Ja, men vad fan? Rogue One. Nu ska vi se vad de heter. Den andra. Men alltså hur Jyn Erso. Ja, precis. Jyn Erso. Utav Felicity Jones där. Galen Erso var ju den där. Och ja. Fan, nu får jag inte upp någon längre lista än de här. Fan, måste jag kolla igenom en ny lista. Det blir jobbigt att kolla igen. Det tar ju tid. Men det var ju en till karaktär här som jag tyckte hade någon så här, får ju folk lämna kommentarer under. Ni som lyssnar på det på YouTube. Ni som just det ska jag väl säga, det har jag glömt att säga tidigt i avsnittet, var förra avsnittet tänkte jag säga, men det kommer nog i ordning. Skitsamma. Valpcast finns ju som podcast nu på iTunes och i diverse andra så här poddappar på Android och ja, även på iPhone också. Så. Alla som hämtar information från iTunes, där finns det. Mm, ja, det ser man. Mm, så nu slipper ni gå in på YouTube och ge mig views. Ja, så här, för alla som liksom tycker, för jag får ju den kommentaren. Vad fan, du har 45 000 prenumeranter! Alltså jättestor kanal. Och så får du bara några ynka views alltså, på. Ja. Och det är de som är tidiga in på vet du det, på klippet på Valpcast liksom. För Valpcast, ja, jag menar, jag vill lycklig om jag får 1000 visningar på det här, över några veckor liksom. Ja. Så. Och är de tidiga liksom, ja, men då kanske jag har 200 views eller någonting på det. Alltså Valpcast har aldrig varit den populära serien på min kanal så. Oavsett så ja, snabb affär alltså, fan, du har ju 45 000 prenumerant och bara 200 views. Man bara, så ser det ut just nu.
Så. Ja. Så. Så kan det vara. Ja, precis. Och nu kommer väl liksom, nu kommer folk, nu har du bara 100 views, alltså fan, den här serien går ju neråt liksom. Bara, ja, jo, eller din kanal dyker ännu mer. Ja, jo, precis. Men nu har ju folk efterfrågat Valpcast i podcastappar i nu 2-3 år liksom. Så. Ja, det är inte så snabb i vändningarna. Nej, precis. Men vad fan, jag var ju tvungen att lära mig hur man kodar en generator för ett RSS-flöde som fungerar. Det var ju jävligt mycket pill med det. Jag tänkte säga. Jävligt avancerat. Ja, nej, men det tog ju 2 dagar, eller lediga stunder under 2 dagar för att få det att funka. Sen när jag väl fick det att funka, man bara, men nu funkar. Och innan det så håller jag på och bara, fan, alla jävla avsnitt måste hämta info och hämta ner ljudfiler, för jag har inte ljudfilerna sparade, och tänkte, ja, men fan, det vet jag. Jag vill få det där synkat med YouTube så att det inte släpps innan i podcastappar innan det kommer ut på YouTube. Så att då gjorde jag så att jag hämtar hem avsnitt från YouTube, rippar ljudet, alltså det är per automatik, då har jag gjort skript som gör det. Så de kollar av, bara, har det kommit ett nytt Valpcast-avsnitt? Bra, har du gjort. Då tankar vi hem det, rippar ut ljudet och sen tar hem information om avsnittet, eller ja, så här, titel, och formaterar det, trycker in det i en databas, och efter det har gjort, då ska jag generera en ny RSS-fil så att det går ut till podcast-appar. Så det är inte bara att trycka på en knapp, inte. Utan nej. Det är, eller ja, nu slipper jag trycka på någon knapp, då sker det automatiskt. Ja. Mm. Så att ja, så det har jag gjort. Apropå det med Rogue One. Ja, precis. Fan, det är mycket prat om annat än Rogue One här. Vi undviker ämnet. Rogue One. Vad om du skulle sätta ett betyg på den, vad skulle du sätta för betyg då? Ja, jag minns ju inte vad jag gav Force Awakens. Jag tror inte att vi satte vi något betyg då. Nej, det kanske inte gjorde. Puh, åh, du, herregud. Fem, kanske. Utav 10? Ja. Ja. Alltså, man måste ju berätta vad det är för skala. Man bara, 5? Ja, utav 5, eller? Ja, 1000. Ja, precis. Utav 1000, utav 105%, liksom. Nej, men 5 av 10. Ja. Ja, säga. Ja. Och ja, jag skulle nog kunna gå och gå för det. Ja, det har varit en bra siffra. För alltså, jag vet inte, nu tänker jag bara dyka på en spoiler bara rakt av, för det är det jag helst vill diskutera just nu. Ja. Det jag tyckte var bäst med filmen. Och det har jag sett folk kritisera också. Ja. Typ de som varit kritiska mot filmen. Det är just slutet. Ja. Så. Alltså, jag brydde mig inte om karaktärerna i sig, liksom de. Nej. Men Darth Vader går där i korridoren som en jävla Jason Voorhees, liksom. Och ja, bara, det var schysst. Fast med övernaturliga krafter, liksom Force, bara puff, slänger rebellerna in i väggen och bara mejar ner dem med lasersfärd. Alltså, jag tyckte det var en riktigt jävla grym scen. Alltså, så... Den första gången, förutom när jag var liten, liksom när jag såg original Star Wars, liksom, då var man impad, eller man bara, fan, Darth Vader. Men vad är det de har haft för kritik mot det då, liksom? Typ, just den kritik jag har hört, det har väl i och för sig inte, eller ja, inte varit så jätteartikulerad kring just Darth Vader, så, men just det här, att det ska knyta samman med fyran där. Att prinsessan Leia till exempel, CGI in där liksom, och bara, fan, bara tog mig ur filmen på en gång. Och den där Grandma Parkins också. Eller vad han heter, vad heter det? Grandpop. Ja, Tarkins. Governor Tarkin. Nej, han heter någon Grand. Tarkin. Grand någonting. Grandpop Tarkins. Vad fan mig. Ja, jag vet inte vem det är. Ja, men det är den du... jag tror... Eller vad fan säger du? Governor Tarkin. Heter han en guvernör? Ja, Governor Tarkin.
Jaha. Nu måste ta fan IMDb. IMDb. Är kanske den du är inne på. Nej. Nej, då, det är min källa för film, Sanny. Rogue One, A Star Wars Story. Då ska vi se här. Grand Moff Tarkin tänker du på? Ja, precis. Grand Moff. Vad sa jag? Grand Puff? Puff. Grand Puff. Han går ju även under namnet Governor Tarkin också. Okej. Okay. Ja, där var Tarkin. Ja, precis. Nej, men där. Guy Henry spelar Governor Tarkin. Nej, men så som jag sa till dig efter vi hade varit titta på den. Alltså, det, fan, man känner ju liksom inte någon liksom tillhörighet eller någon, vad ska man säga? Man måste vara engagerad i karaktären. Nej, verkligen inte. Liksom. Och typ... Nej, typ, för jag vet att du sa det ganska tidigt, eller precis när vi kom ut ur, det var typ första, bland det första kritiken du sa. Ja. Och jag bara, ja, men liksom, ja, kanske var så. Jag tänkte inte så mycket på det så, liksom. För jag vet inte, jag brukar inte vara så emotionellt investerad i karaktärerna i sig. Det är väldigt få gånger jag är där. Jag kände mig inte så jätteinvesterad i Rey i Force Awakens heller liksom. Eller Rey var väl kanske, nej, varken Rey, Finn eller den där piloten. Så alltså man bara, jaha, bryr mig inte liksom så att, men, och det tror jag kanske mer talar för hur jag är liksom. Jag bryr mig inte så speciellt mycket om karaktären i sig. Alltså det, storyn i sig ska vara spännande, sen skiter jag vilket liksom. Så, jo, det kan bara jag kan särskilja karaktärer så håller reda på vem som är vem och vem som gör val liksom. Ja. Så jag känner inte att fan blir emotionellt investerad i karaktärer, det är väldigt sällan jag blir det. Men nej, jag sa ju till dig också så här att jag bara fan, alltså att jag höll på att somna liksom kanske en par tre gånger under den där. Och det var väl först mot slutet liksom började hända någonting, tyckte jag. Ja. Man, liksom att fan, man kunde nästan klippa bort halva första hälften av filmen. Ja, liksom. Precis. Ja, men det var ju typ det jag sa typ när vi kom ut, bara första halvan var ju dötråkig egentligen. Så här. Mamma, jag brydde mig inte riktigt. Den enda karaktären jag tyckte var häftig, det var den där blinda samurajsnubben. Liksom. Ja, han gillade... Jag kommer inte ihåg vad han hette. Vad sa du? Jag kommer inte ihåg vad han hette ens en gång. Nej, jag kollar... kan det vara Base Malbus? Liksom, det är, alltså, de här karaktärerna kommer jag inte lägga på minne, för det här är ingen film som man kommer diskutera mer än idag. Liksom. Det här får bli avslutet på det här kapitlet. Ja, det verkar vara... Ja, jag vet fan. Men Forrest Whitaker, Saw Gerrera spelar han. Ja. Han bara, varför håller han på väsen sådär? Ja, jag vet inte, alltså det kändes ju som att det skulle vara någon jävla generisk jävla vad heter det? Star eller inte star, science fiction karaktär liksom. Ja. Så bara någon som... Nej, jag vet inte. Jag tyckte han gjorde en jättedålig insats. Ja. Faktiskt. Jag ska inte säga att jag är jättestort fan av Forrest Whitaker, men man har ju sett han i betydligt bättre roller. Ja, eller bättre skådespeleri tänker jag säga. Men överlag så var det ju inte särskilt mycket kända ansikten i vad jag kan komma ihåg. Nej, det var väl han och sen cameos utav General Tarkin, nej, Governor Tarkin. Han, det var CGI. Så. Så, men man kände igen karaktären i alla fall. Men samtidigt så här... för sig, Mads Mikkelsen är ju han som spelar Galen. Är det så? Han är ju känd. Ja,
Ja, precis. Det finns säkert fler som är kända, så det var det att jag inte känner till dem. Nej, precis. Nej, jag känner inte till honom, men jag tyckte han såg lite bekant ut. Men det var ingen som jag... Tydligen så är Fares med i Rogue One. Ja, senator Vaspar. Står det här. Ja. James Earl Jones, den rösten känner jag. Ja, jo, men det. Men å andra sidan, det tyckte jag också så här, typ att hans röst lät inte klockren. Ja, det tänkte jag inte på. Jag var kanske halvsovande då, jag vet inte. Ja, nej, men för det jag tänkte på var typ att jag ville ha hans röst mer i lo-fi. Så att hans röst skådespelarinsats var nog jättebra, men de hade inte lo-fi rösten tillräckligt, för det ska ju låta lite så här genom jävla crappy mikrofon och ut genom ännu mer crappy högtalare liksom. Så tänker jag liksom. Mm. Så, men det här lät ju som hans normala röst liksom. Bara dubbat, ja, eller bara pålagt direkt över lite flåsljud. Hans astmatiska. Men jag tyckte att det faktiskt var andra scener som inte var så jävla klockrena rent ljudmässigt. Så jag kan inte... Jag minns inte nu på rak arm. Liksom. För det har jag för mig att jag sa till dig efteråt. Att jag tyckte bara, vad fan, hur de ljudmixat det där egentligen? Liksom. Okej, ja. Nej, jag tänkte inte på något ljudmässigt alls, förutom just den grejen jag kan komma på nu. Men var det inte ganska fattigt med, det kommer jag inte ihåg rakt av så här heller, men fattigt med bakgrundsmusik och sånt där? Det enda jag tänkte på, det var att det var fattigt på traditionell Star Wars musik. Ja. Så typ, för jag tänkte så här, när den, för jag fick, eller var lite så här besvikelse, och jag tror, jag vet inte, jag har nog varit lätt lurad och tyckt att de varit bättre. Jag hade säkert fått en 6 av 10 utav mig om de hade haft det här, börja med liksom så här Star Wars fanfana i början. Ja. Liksom, man bara, fan, det här är Star Wars, och fan, nu är det en... Ja, det kanske hade för satt. För då har man liksom fått, blivit lite upphypad liksom i början, så bara, fan, nu är det ytterligare en Star Wars-film. Liksom, ja, så. Och sen kanske hade gått neråt. Lagt, nu var det så här, bara, börjar svagt för att det inte den här fanfaren liksom. Ja, nej, det var väl inte det som där grej som man bara, fan i helvete. Precis, så det är fan, alltså, ja, det hade ju kunnat liksom hypa upp mig lite grann i början liksom. Ja, men jag tror att man behöver liksom lite såna här igenkännings faktorer om man säger. Ja. För att man liksom ska komma igång och bara, oh shit, det här är bra liksom. Och, ja, jag vet inte, alltså, du som jag tycker väl liksom att första tre, alltså episode 1, 2, 3, de är väl inga höjdare de heller, men det har ju att göra med liksom lite taskig CGI och liksom lite halvhjärtad liksom skådespeleri liksom, det för att alla ljudeffekter och sånt där fanns ju på plats och låtar och... Ja, ja, precis. Ja, och det var ju nya låtar, men som var liksom bra och schyssta och spännande och förmedlade. Ja. Det kände jag väl aldrig under den här liksom. Men alltså, jag tänkte inte så mycket på musiken förutom just där i början liksom, att fan, det var ingen Star Wars musik där, och sen bara... Pff. Annars, jag tänker så här, hade de klivit på lite senare i filmen någon Star Wars-dänga. Jag tror att någon nämnde det, att om det var när Darth Vader kom där i slutet, att då var det någon, om det var Imperial March eller någonting så där, fast mycket långsammare eller någonting. Ja, det kanske det var. Så att det, typ, den passerar under radarn för mig liksom. Ja, för mig med faktiskt. Nej, jag kan ju säga liksom, jag är faktiskt väldigt besviken på den här filmen. Men det kan ju vara för att jag hade såna jäkla förhoppningar liksom efter Force Awakens liksom. Jag tyckte bara, fan, det här kommer bli hur bra som helst och sådär. Ja. Nej. Mm.
Men det var liksom, det fanns inga karaktärer tyckte jag liksom som man kunde liksom identifiera sig med eller liksom känna liksom bara haha, det här var roligt, för det, vad heter han den där De hade humor i en tyckte jag. Ja, absolut, det hade men det kändes liksom lite väl krystat liksom så där. Ja. Stundtals. Jag vet inte, alltså jag tänkte så här typ, det var väl aldrig så att jag bara fan vilket roligt skämt, och så ska det ju aldrig vara i Star Wars heller tänker jag. Så nej, det är väl lite mer lite fniss humor så liksom. Man bara, ja, men ja. Det, jag tyckte humor funkar, men annars storyn, alltså du säger karaktärerna liksom, och ja, det kan jag väl, jag vet inte, jag kände aldrig så bara fan, ja, det brukar jag aldrig göra, men för mig storyn jag tyckte det var som dödfödd idé egentligen. Man bara okej, okay. Man vet ju redan, om man har sett första fyra filmerna så vet man ju att de har ju fått tag på planerna och utav någon eller några, ja, som har gjort det. Man, ja, vet ju att de kommer ju lyckas med det. Så att det var ju ingen cliffhanger på något sätt, utan det var ju så att man bara ja, nej, men de ska ut på, alltså att sätta sig i biosalongen och veta att de kommer lyckas med det uppdraget redan innan. Inte för att man brukar misstänka att filmer brukar misslyckas i målsättningar. Nej. Men ofta så kan det ju vara någonting som är oväntat liksom. Ja, precis. Eller att det är mer vad ska man säga, det jag hade hoppats på den här filmen, det är att det skulle ha några så här starka B-stories. Eller att just den här eller till och med så att typ den här storyn att de ska få planer, att det skulle vara en B-story, mycket intressantare story. Ja. Så att man får följa med Rogue One kanske i andra uppdrag, och sen är det här bara ett bihang liksom. Låt oss säga att de skulle infiltrera en bas av helt andra anledningar och sånt, och sen hittar de ritningar till den här basen. Då bara, fan, vi snatchar den. Liksom, det hade varit mer intressant om man hade helt annat motiv. Ja. Och anledning att be sig till någon rymdbas eller vad det än är. Ja, alltså då kunde jag dra en helt annan story egentligen, tycker jag. Liksom. Mm. För att jag menar, det är ju en parallell historia, eller man ska säga. Eller en parallell historia är det inte, det är ett mellanskikt mellan trean och fyran liksom. Ja, men alltså, det känns som att de fyller ut en lucka som aldrig har existerat. Ja, nej, den luckan existerade tidigare i form av en mening typ, att ja, men det här är de här ritningarna som vi kom över. Ja. Eller någon så här, det känns ju liksom inte som att det behövs någon mer backstory liksom. Nej, precis, det. Man vet vad som har hänt, så man bara, går man och kollar på filmen, bara, ja, det var det som hände. Ja, så liksom, så har hon bara fyllt ut med lite humor, inte så här, ja, karaktärer vi bryr oss om, inte en intressant story som bara fan fängslar en liksom, så, och, ja, typ det var det, och lite fanservice liksom, i form av Darth Vader var med, och en ung prinsessan Leia, och den där Governor Tarkin då. Ja, nej, visst. Och jag tyckte ändå, som om man jämför med Force Awakens, apropå det här med liksom lite oanade vändningar liksom så här. Oh. Jag ska inte spoila liksom, det har vi redan gjort vid annat tillfälle i och för sig, men det finns ju en scen i Force Awakens mot slutet där liksom, som man bara, oh shit, hände det där verkligen? Ja, alltså, men fan. Om du vet vad jag syftar på. Nej, ja, jag tror jag vet, men för att klara Han Solo. Ja, så. Precis. Jo, precis. Ja. Men då var det spoilat. Inte fall att något. Men då har vi redan utfärdat en spoilervarning för. Ja. Spoilervarning överallt. Är det någon Star Wars film ni inte har sett, så gå och se den innan ni lyssnar vidare. Ja, precis. Så kanske man ska inleda varenda Star Wars avsnitt liksom. Ja, precis. Så. Men ja, helt klart liksom, jag var tagen utav det, men i den här kritiken jag såg kring Star Wars The Force Awakens.
Så sa de där bara, det var så väntat att det var honom liksom, som skulle dö och att han skulle dö liksom. För jag tänkte så här, varför måste någon dö överhuvudtaget liksom? Så. Alltså på grund av att han har yppat att han är liksom inte så sugen på att spela Star Wars. Ja, precis. Det visste jag om ju för sig. Att han, Harrison Ford som skådespelare har önskat att karaktären skulle dödas av. Det visste jag ju sen innan jag gick och kollade på filmen. Så visste jag om man hade gått med på det liksom. Så. Nej, precis. Så, och det var lite så här önsketänkande från min sida att han inte skulle bli avdödad, så att jag hade ju bortfärdat det som ens en möjlighet, så att jag vart ju tagen bara för jaha fan, där dog jag. Det var ju han, vem är det nu som ska bära upp de två nästkommande filmerna, tänker jag liksom. Ja, precis. Att det var ju, jag tyckte det var han som gjorde Force Awakens liksom. Ja, jag håller med. Så, men å andra sidan lite, jag vet inte, någonting som jag tyckte var coolt också, det var ju faktiskt Kylo Ren. Så när han blir förbannad och slår sig under en instrumentpanel. Men det var också, ja, det så var kritik. Lite humor och... Ja, precis. Det var humor och typ även karaktärsbildande liksom. Och typ... Men det är... För det var en sån här kritik som riktades mot just den här Force Awakens som jag såg. Som de sa där, liksom att typ, varför tillåts det liksom? Eller varför, alltså han är typ har gått och blivit tränad och få vägledning och allting liksom, men är typ som en emotionell treåring liksom, som throws a tantrum liksom och blir sur och slås under en panel och stryper. Det var ju flera generaler som han ströp och hade sig genom film och sådär liksom, typ. Men alltså, kritiken var att han var för labil eller vadå? Ja, dels sant. Jag tror han hade ihjäl en två stycken generaler liksom. De är ju högt rankade. De är ju liksom det känns som att de är ju med i hans lag och liksom att, ja, samtidigt så är det ju det att han är labil till den gränsen att han har ihjäl sina egna liksom. Jag tycker inte att det är någon nackdel liksom, eller? På sätt och vis, jag tänker så här, när det var Darth Vader och han började strypa en general så här, med force choke så, men släppte han ju taget där. Så, det var ju så här, visa en poäng och så, och det visar ju en viss vad han är för typ av karaktär så, men det är ju liksom känns mer trovärdigt att en högt rankad, för det är en annan som man stryper, det är ju en rebell. Ja, han stryper ju eller en annan av sina egna, gör han ju. Vem då? Ja, jag kommer inte ihåg vad fan han heter, men han gör det. Det är inte i New Hope, tror jag inte, men det är en senare film i alla fall. Okej, okay. Men är det någon högt rankad eller? Ja, det är väl, tror jag. Okej, okay. Ja. Här för jag tänker så här, om det är liksom, ja, för jag tänker så här, om man ska relatera till militär här på jorden liksom så här, fan alltså, högt rankade, visst de kan ju tycka illa om varandra liksom så här, och jag vet inte, som jag föreställer mig liksom att nej, men den där korporalen, vet du, han har jag inget över för liksom så, men inte fan går man kan mörda varandra, då ska det ju gå långt, och är det någon som blir mördad så ja, då känns det som att det blir väl lite reprimander eller. Ja, fast det känns ju ändå som att skillnaden mellan, vad heter det, mellan Kylo Ren och Darth Vader, det är ju liksom att Kylo Ren har inte haft vad blir det, sex filmer som han har byggts upp under. Nej, precis. Alltså, men hans karaktärsdrag, hur han är och han funkar och så vidare. Nej, så att han behöver ju nog sätta ner, alltså visa vem han är tidigt liksom. Jo, kanske det. Men jag tänker så här, i fyran så gick ju Darth Vader omkring och ströp folk. Alltså forechoker den där general där vid bordet. Som han bara, jag tror inte på det. Jag har hokus pokus religion där och
Så. Och då stryper han honom med Fort Choke. Varpå han visar att den här hokus pokus kraften är på riktigt. Liksom. Så det har ju en poäng där samt att, ja, jag vet inte. Så. Och när fyran kom så fanns ju inte de tre filmerna innan som visade det. Nej, nej. Så. Samt att där presenteras vi för kraften. Mm. The Force liksom. Det är ju så. Nu när Force Awakens kom så vet vi om den här kraften. Ja, ja visst. Ja, och Kylo Ren liksom. Det finns ju egentligen ingen anledning, eller de anledningarna finns ju inte att så här, presentera kraften. Att den finns ju. Så. Men det kanske är för att presentera att han har den. Och framförallt är väl för att visa att han skyr inga medel. Men samtidigt så här, när det gäller, och det är ju för sig inte så att man kollar på Star Wars för att man vill se något trovärdigt, men nej. Ändå så det finns ju en viss grad av trovärdighet ändå liksom, bara okej, okay, det är science fiction eller science fantasy liksom, så att man rycks ju med och sådär, men ja, jag vet inte, ja. Det är nog mer för att ja, nu vill vi visa att det här är en väldigt ondskefull och grym individ liksom, men det känns som att alltså generaler och stormtroopers och sådana här bad guys liksom, det, man bryr sig inte om dem, så att det är, man bara okej, okay, han visar bara det, jag tycker det faller platt på något sätt på någon nivå. Ja, jo, i och för sig, men ja, åter till Rogue One. Ja, precis. Pratar om allting annat. Ja, precis. Man bara, oh, nej. Alltså, jag vet inte, jag har inte så jäkla mycket och jag vet inte, jag tycker bara att det var överlag liksom svaga karaktärer. Jag brydde mig inte om dem liksom. Det var ingen som jag kände bara, åh, den här lägger jag på minnet, eller den här stod ut så pass mycket så att jag kommer att komma ihåg den liksom. Exakt vad den heter och så vidare. Det är liksom överlag bara, ja, jag vet inte, jag bryr mig liksom inte. Nej, ja, precis. Det var ju så jag kände liksom en av slutscenerna där innan liksom, spoiler återigen liksom, när Jyn Erso och vad han nu hette dör på slutet liksom, man bara oh, whatever liksom. Den inte som så att man brydde sig att de var kvar på planeten liksom. Nej, precis, det är de två. Ja. Nej, precis. Eller typ alla i den där filmen dog. Alltså alla i Rogue One-laget. Ja, det var inga som överlevde. Å andra sidan så, det såg ju någon intervju nu. Ja. Att när de sa det att, eller han som regisserar filmen. Ja. Att, ja, vi visste ju att ja, eftersom att de här karaktärerna nämns inte i typ i namn eller är inte med i framtida filmen, så att det var säkrast att bara döda av dem. Ja, okej. Okay. Så man var okej. Okay. Nej, för jag tänkte så här, de skulle kunna lyckas och sen har de bara befunnit sig i bakgrund eller för jag hade en grej som jag hade lite så här förhoppningar om. Det skulle vara att det var så här ett hemligt kommandoteam eller någonting från, eller i rebellerna. Alltså i och för sig rebellerna i sig är ju hemliga, men jag tänkte så här, ja, ja. Någon så här hemlig faktion som är hemlig från de flesta rebellerna också liksom. Mm. Så att man inte vet om dem och sånt där utav den anledningen. Ja, nej, jag vet inte, så jag bara jag står fast vid min 5 av 10 i alla fall. Jag tror inte att det finns någonting som skulle få mig att ändra mig den punkten. Nej, men å andra sidan typ en annan så här. Det sitter som att, eller känner jag att jag håller på att rehasha alla jävla klipp på YouTube jag kollar här. Men typ en annan poäng som typ när det gäller George Lucas. Ja. Så, för att när det gäller besvikelse över de tidigare filmerna. Ja. Typ, det var så här, typ, när han gjorde första 4 filmerna, eller framförallt den första filmen. Första 4, första 3 tänker jag på. Ja, första 3.
Men när han gjorde första filmen, fyran, då där fyran kom ifrån. Ja. Så jag sa fel. Men typ när han gjorde den. Ja. Så då har jag sett filmer kring, eller vad heter det, klipp kring det, för att dels så var det liksom ingen som trodde på hans idé. Nej, det har man ju förstått att... Precis, folk bara, vad fan är det här för något? Liksom, det kommer aldrig funka. Och det var ingen studio som ville backa upp med pengar eller någonting för att producera filmen och sådär. Och typ såg jag en intervju med Mark Hamill, och han sa där liksom att när han presenterade den där idén och, eller när han läste manuset, och han bara, fan, är det någon typ av parodi det här utav Flash Gordon, eller vad är det för liksom. Så liksom, ja. så men han liksom bara mosa igenom och fick sin vision igenom liksom så. Och när det kom ut, och efter filmen kom ut, och det vart ju värsta jävla succén och sådär, då har han ju hyllats som ett geni liksom, för att han hade en vision och höll sig vid den och bara tryckte igenom och så. Körde på, ja. Ja, precis. Ja. Ungefär samma sak gjorde han med prequelsen. Ja, så. Folk bara, vad fan, alltså det här är ju skit och det här funkar inte, bla bla. Och sen bara, fan, jag har en vision, trycker på. Ja, precis. Men det betyder inte att han har rätt alla gånger liksom. Nej, det ska man ju inte säga liksom, så. Men han körde ju på samma strategi liksom, att jag kör på min vision oavsett vad han säger. Jonas är han, om man ska tro på den här teorin kring Jar Jar Binks, som du och Renström inte köpte, kände jag. Men men jag har köpt den i alla fall, och den löd ju så här att George Lucas hade ganska stora planer kring Jar Jar Binks, och att han var en typ en force, jag vet inte om han var en Jedi, men han var väl en kanske en Sith Lord, eller han var i alla fall force sensitive, och typ att han har styrt folk bakom kulissen. Och det finns ju, det finns ett YouTube-klipp där när de väver ihop det där ganska fint. Vi kollar ju på det på fyllan, så jag vet inte hur fokusen var då liksom, men jag kände i alla fall, vad fan, det är alltså, typ, det finns ju gånger han rör på läpparna för han vill att någon, eller ja, hypotesen är ju att han vill kontrollera någon, säga en viss sak, och han rör på läpparna, och samtidigt, alltså, samtidigt som någon annan yttrar de orden, han rör på läpparna liksom sådär. Det är en sak som ska låna trovärdighet i den här teorin. Och plus att de lägger fram det lite som att han var så här en drunken master inom om man drar en liknelse till så här i kinesiska eller japanska så här kung fu filmer så här, så här klumpig och klumpedon så där, men ändå typ hans fighting stil är att ser ut som att han är en klumpe, men ändå bara liksom jätteskicklig. Wow. Ja, du är lite lätt stuperad du, Johan. Ja, jag vet inte. Jag får länka det där klippet, så får tittarna, och du får kolla på det igen. För jag vet inte, som sagt, vi hade ju fått i oss lite igen, så att jag vet inte om... Nej, inte tillräckligt. Nej, precis. Så att, men lite... skarper fokus riktad till budskap eller vad som presenteras, så kanske blir mer trovärdigt, vad vet jag. Kanske. Eller så får du dementera, nej, det här köpte jag i alla fall inte, och så får du ta det i sådana fall. Så. Men oavsett, det var en felsatsning oavsett från George Lucas med Jar Jar Binks. Ja, jo, det var väl svårt att tycka om karaktären överlag. Ja, liksom. Precis. Men typ, jag vill ändå tro att han hade större planer för den där Jar Jar Binks liksom, och det känns ju som att det var att lite tidigt skulle... liksom för att en CGI-karaktär skulle gå upp och ta en av de ledande rollerna, om man säger det. För han hade ju ganska stor liksom del i, vilken är det första, eller? Ja, det är första som man har. För jag tror han lyssnar lite på kritiken där, för att han har ju betydligt mindre roll i tvåan och trean. Ja. Så att, men
Jag tänker på alltså ändå, alltså CGI. För jag tänker, det har ju fungerat tidigare med CGI-karaktärer. Jag tänker så här, Terminator 2 som i alla fall en 10-15 år tidigare, ja, tänkte jag säga. Men det kanske bara var 10 år. Ja, 5-10 år innan den där, ja, kom. Ja. Kan han komma på i början av 90-talet skulle jag gissa att Terminator 2 kom. Så i alla fall 10 år skulle jag gissa. Där har du ju huvudantagonisten T-1000. Han är ju CGI stundvis. Alltså när han är flytande metall. Men det kanske är ett så här väldigt lätt material att återskapa liksom, jämfört med. Ja, alltså det är väl liksom inte, vad ska man säga, det har vi ju diskuterat förut, du och jag, just det här med att den har ju inget, vad ska man säga, biologiskt material, vad ska man säga, nej, bio och, ingen hud som ska efterlikna, alltså inget hår och så. Nej, precis. Så att det blir lättare på så sätt, ja. Ja. Så för att det bara gör, alltså det tar mig typ en minut att slänga ihop en spegel i Blender. Så. Alltså som skapar en trovärdig spegelreflektion. Så ja. Ska jag skapa ett material som är vad heter det? Ja, något hudliknande. Så kan sitta i timmar och får i alla fall inte till. Nej, det är lite svårare, misstänker jag. Jag ska säga så här, jag tror aldrig jag har försökt återskapa hud, för att jag bara, jag har sett tutorials alltså, när folk gör det, de bara typ, alltså när proffs gör det. Och de sitter i timmar och typ, alltså det arbete de gör, jag bara fan, alltså det här är ju oj. Du är typ rädd att investera. Ja, precis. Det är liksom så här, bara, ja, men först måste man ha liksom, alltså om man ska ha för jag såg någon gjorde ett ansikte. Det var ju liksom rynkor, porer och allting som de skulle liksom bygga upp en textur kring liksom. Mm. Man bara, fan, det här är ju oj. Det här är, ja, jag har inte ens verktyget som de har. De sitter med en Wacom-platta och skickar ut och har ju liksom gjort så här förarbete med olika brushes liksom, så de kan måla på de här texturerna. Så att det, man bara, oh, fan, oh, ja. Där. Sen ska här sitter jag med min lilla muspekare. Ja, precis. Ja. Kommer jag inte långt med. Nej, precis. Nej, ja, jag vet inte. Alltså, men det är just det här förarbetet. Liksom, och veta hur det ska kopplas ihop. Och så där. Jag måste ju följa en sån där tutorial till punkt och pricka för att jag ska få det rätt in. Så jag bara, men, ja, men jag kollar på den där och nu vet jag hur jag gör. För vissa tutorials, så man bara, okej, men jag måste där och så gör man så där. Man bara, pang, okej, ska jag liksom återskapar utan att behöva följa med liksom, kolla igen så här. Men det här var så jävla många steg så att man bara, fan, det har jag aldrig min. Nej. Så att hud överlag, och den huden var ju inte perfekt heller liksom, som jag sa, men den var väl hyfsat ändå. Så, men så det kräver sin man för det. Ja, precis. Så är det ju. Ja. Mm. Ja, nej, men annars då? Jo då, knalla smäller som brukar säga. Rogue One. Vad tyckte du var bäst med film? Nej, slutet. Slutet? Ja. Absolut, Darth Vader. Ja, precis. Ja. Eller bara sista halvtimman liksom. Nej, Darth Vader. Ja. Tycker jag nog var det som var behållningen av filmen. Ja, det tyckte jag också. Eller det var, alltså det vart ett rejält uppsving där, kände jag. Ja, tänk om det hade kunnat fortsätta i den banan liksom. Ja, precis. Och ja, för jag såg ett klipp när de diskuterade bortklippta scener och sånt där. Ja, så och jag vet inte hur de hade listat ut det, men de bara, ja, men det är förmodligen så att Darth Vader skulle ha varit med mycket mer tidigare i filmen och sådär. Så. Ja, det hade ju inte gjort någonting. Nej, precis. Jag kände det. Fan, det hade väl, eller ja, kanske att de senare var så
någon besvikelse eller att, att de var tvungna att ändra om en tråkig, ännu tråkigare story. Så, men... Ja, apropå det kan jag ju tycka liksom så här. När man tänker Darth Vader liksom, han som liksom framstående Sith liksom. Ja. Jag tycker att man gör lite enkelt för sig där, och det är lite rehash liksom det här. Eller inte rehash, men ja, eller odör väl, men just det här med att man spränger, vad heter det? Jedda, eller vad hette det för någonting? Jedda. Ja, just den här staden. Eller vad det var. Istället liksom för att gå in med liksom typ Darth Vader och gå in och rensa upp eller vad fan han ska göra för någonting. Det hade ju varit mer spännande liksom. Det var ju spekulationer kring, eller jag vet inte om de hade fakta på det, men någon så här bortklippta scener att i alla fall rykten om det, att Darth Vader var inne i någon så här munktempel, eller så här Jedi tempel eller någonting och hack and slashade ihjäl folk. Ja. Eller The Force Temples kanske det var. Alltså just folk som tillber The Force eller något. Okej, okay. Ja. Så. Och det hade ju kunnat ha varit ett häftigt inslag. Ja, jo, visst. Istället... Ja, man bara spränger hela skiten så man bara, ja, okej. Okay. Det var ju spännande. Ja, och det tänkte jag på också. Typ... alltså, jag har tänkt på nu i efterhand. Alltså, i fyran... Ja. Då springer de upp planeten Alderaan. Ja. Så med dödsstjärnan. Det är inte den planeten de testskjuter på. Ja, och där är det. Så, de bara, bara prinsessan Leias hemplanet. Ja, precis. Hon ska ju bara, men berätta vart planen är, eller druiden är, eller vad fan det är. Liksom så. Så, ja. Och sen hon bara, ja men jag berättar. Hon bara, okej. Okay. Ja, men fortsätt skjuta den där. Så skjuter hon sönder den där. Och jag tänker så här, då kör de väl full styrka på den där rymdstationen, dödsstjärnan liksom. Så för att spränga upp en hel planet. I den här filmen Rogue One, för då säger de ju någonting att att de inte ska köra på full styrka. Och jag kommer inte ihåg exakt vad det var, om det var så här en utav sex stycken energi chaufförs, eller om det var två utav sex eller någonting så. Så ja, de markerar i alla fall att det inte är full styrka. Så. Men det, även om det är bara en sjättedel av styrkan liksom, och det bara spränger en stad. Ja. Jag tänker så här, borde inte knocka av en ganska stor del av planeten? Liksom. Ja, man tycker ju. Om full styrka trycker sönder en hel planet till bara pulver. Liksom. Så. Men sen bara, nej, men sjättedel av styrkan är bara... Vi kan sikta in oss på en stad och lite närområde runt omkring, så att det tar med bergen där. Liksom. Ja. Jag tänker så här, Arboja, vi skjuter ner Arboja. Okej, okay, ja, men vi fick med oss Valskog också. Bara, men kollar man liksom på planeten, alltså avståndet eller radien som blir kring Arboja som sträcker sig ända till Valskog. Liksom. Det är ju liksom bara en mikroskopisk del av planeten. Ja, alltså jo, det planet. Sen kanske det här var en mindre planet, men oavsett liksom. Ja. Det... Nej, men det kändes som att man helt klart kunde ha släckt in lite mer Darth Vader och så. Fan. Mm. Ja, och Leia också tidigare. Ja. Så kan hon ta jävla Tarkins. Så fan, nu skulle hon kunna tryckt Leia, för att Tarkins, det är så här, man bara... Alltså jag har inte någon, nu liksom är inte jag experten på Star Wars liksom så, men de gånger jag har sett den liksom, jag har inte känt att han har en så här jättebetydande roll tidigare. Så det har ju varit liksom, ja, han sett sig två eller tre scener genom hela Star Wars-trilogin, förmodligen i ettan, eller jag vill säga i fyran. Så, tänker jag. Ja, men... jag kommer inte ihåg så nog, jag faktiskt är vad jag såg nyligen. Så. Ja. Nej, men det är ingen sån här karaktär som man bara, fan, det här är en stor, viktig karaktär liksom. Så plockar de tillbaka honom och man bara, ja, okej, han är med.
Ja, ja, så. Men fan, hade de tryckt in Leia lika mycket som de tryckte in honom i den här filmen, då hade det ju liksom... Ja, fan, det är ju någon jag kan relatera till på något sätt. Ja. Så, eller någon som jag bryr mig om, en karaktär liksom. Mm. Alltså det hade ju inte gjort någonting, tänker jag liksom, när jag tänker efter det här nu. Nej. Alltså det hade ju inte gjort någonting om man hade fått lite mer backstory på prinsessan Leia. Nej, precis. Hur kom hon att liksom bli polare med rebellrörelsen och så vidare? Ja, precis. Hon skulle kunna ha lite så här back and forth med rebellerna liksom. Och... Ja. Jag vet inte, det kanske finns en etablerad, eller ja, etablerad, men säkert så här fanfiction story i alla fall, eller? Ja, ingen aning faktiskt. Kring, vad heter det? Leia. Det kanske finns en officiell story som är utarbetad så att hon är inmålad i ett hörn som hon inte kan ha för tight relation med rebellerna. Men annars ja, så tänker jag så här, hon skulle ju kunna liksom var på besök där några gånger och diskuterade så viktiga saker och jag vet inte. Och hon ska ja, tänka. Nej, man kunde ha slängt in mer Darth Vader, man kunde ha slängt in mer Leia i Rowan faktiskt. Ja. Känner jag spontant. Precis. Få lite mer backstory ändå liksom. Och en annan kritik som riktas mot Rogue One, det var ju Darth Vader, hans bas. Ja. Den ligger, alltså, för man fick ju se hans bas, man bara, ha fan, det var som typ någon Castle Grayskull fast på en, vad heter det, på en lava. Jag tror att det är samma planet där han förlorar benen. Till ja, det kan ju stämma. Ja. Alltså, varför bosätter man sig på... Alltså... så här, jag tänker så här, mer relaterbart. Låt oss säga att du är på semester på någon ö som har en vulkan. Mm. Och den får ett utbrott och du bränner sönder dina ben så du blir amputerad och får gå med proteser. Så. Skulle du bosätta dig på den ön? Nej, jag skulle nog inte resa tillbaka ens en gång. Nej, precis. Det känns som att man tar ju första planen hem och sen överväger man ju semestrar på ställen som inte är vulkanöar liksom. Ja, i fortsättningen liksom. Men nej, han satte sin bas där, sin hembas på samma jävla planet liksom. Man bara, varför då? Ja. Inte alls som är klockrent och såklart i Star Wars-världen. Nej. Å andra sidan, där får man väl vara själv om man är en sån här enstöring eller någonting. Eller ja. Jag tänker, ja. Sån där bas, fan, han måste ju ha folk som driver den där basen åt. Det kan ju inte vara automatiserat alltihop. Så han har väl folk där omkring sig ändå. Bekämter och grejer. Ja. Oavsett, det känns som att han är i tillräckligt hög position så att typ, när han sitter i dödsstjärnan så får man ju vara för sig själv ganska mycket också om man är en enstöring så liksom. Ja. Jag vet inte, jag bara fattar inte alls varför han har en bas på en sån där. Han kan väl, ja, jag förstår, han gillar ju inte sand om man ska. Han kan ju ha tagit något trevligare ställe liksom. Ja. Lite mer semesterort med liksom all inclusive. Ja, precis. Så. Men jag tänker, ja, okej, det blir ju inte, vad heter det, Tatooine, för han gillar ju inte sand. Säger han ju i, vad är det, tvåan eller trean eller någonting. Asså, ja just det. I hate sand eller någonting. Säger han inte, hon Padme. Ja, oavsett, hög tid att runda av, för det är en och en halv minut kvar här ett avsnitt. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Och i nästa avsnitt så får vi höra Eddie Henriguez också. Så stay tuned på det, tänkte jag säga. Men ja, ja, jag får tacka för att ni har lyssnat. Har ni förslag på ämnen så lämna det i kommentarsektionen. Och på återseende, puss och kram. Hej! Adjö!